Nej. Ja, varsågod. Nej. Ser det? Har det? Gräs. Varsågod. Bra, vad duktig han är. Åh, vad duktig. Är du duktig tjej? Får kan man en puss? Får en puss? Åh, duktig tjej. Får kan man en puss? Får en puss då? Puss. Åh, duktig. Nu får det se ut. Ja. Och titta där. Och du är duktig kille. Titta här. Få en till puss. Puss. Får kan man en puss? Bra.